Killarna hade kollat noga på hårdrocksvideor på tv och visste precis hur man skulle röra sig på scenen. Och en riktig hårdrockshit skulle naturligtvis avslutas med en häftig stage dive. Jerry! Vad var det jag sa? Det är farligt att lyssna på band som Dogson. Var har ni fått tag i den här skivan? De tre vännerna och Jerry vågar inte ens tänka på vad som skulle hända om de lämnar ut Tonys namn. Svara! Men att inte lyda Jerrys pappa verkar ännu farligare. Åh, från Tony. Tony! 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 Nu kommer din vers. Sjung! När jag får tag på dem. När jag får tag på dem. Medan Tony svettades i gymnastiksalen kom prästen Dick hem till prästgården.